Man måste kämpa om man ska komma någon match, vet du. Han var tjatig. När jag blir signad kommer allting falla på plats. Fin röst. Fina bröst. Den där flintskalliga skivsnubben var här igår. Ring bara. Fan, signar alltså. Det är ju grymt som helst ju. Fan, vilken kväll det här ska bli. Er son har haft en försvagning i blodkärl som skadar syncentrat. Göran och jag vill bara försöka hitta någon som inte irriterar honom så som de andra. Okej. Alltså, jag har inte jobbat, förlåt, med blinda förut. Spottade jag på dig? Han skulle inte fråga om jag behöver hjälp med något. Jag tänkte att du antagligen skulle fråga om du vill ha någon hjälp. Lite 80-tal med telefonsvarare, eller? Jag antar att det passar American Psycho-looken du kör med här. I want to see you watching what I see now that you're mine. Det är dina föräldrar. Fantastiska nyheter. De har bestämt sig för att operera. Vad ska du göra först? Alltså, jag ska gå tillbaka till mitt gamla liv som det var innan olyckan. Ska du ut ikväll? Ja, tänkte det. Då kanske vi ses ute ikväll då? Det gör vi säkert. Är det verkligen såna där tjejer du gillar att hänga med? Skaffa ett eget liv. Skaffa en liten handikappad pojkvän om du gör dig så glad. Va? Du är en blind jävla idiot. Nej, tyvärr. Jag är inte blind. Nej, men öppna ögonen då! Hur ser du ut? Hur tror du att jag ser ut? Jag tänker lite som en kortare version av Cameron Diaz ungefär. Stämmer det? Ja. Du har sån jävla känsla för sånt. Nu kommer en geting. Va?